Den där hamnar hos Arber Zeneli. Det var nog ett passningsförsök det där. Det var inte en snäll passning. Det kommer ett avslut ändå som är jättenära att resultera. Eftersom Höjer räddas av sin vänstra stolpe. Avslut Henning Hauger. Mona spelar loss bollen. Här kommer Omar Colley, har ni sett. Mittbacken Colley är det som driver bollen. Och sen Johnson är det som är med i straffområdet. Och Colley kommer inspelet och Johnson är där. Och så räddar målvakten Sture Ellegård med en blixtrande parad. Som har svarat för fina passningar hittills idag mot Hedlund. Och det där inspelet är 1-0. Och då är det klart att det är Viktor Prodell. Vem skulle det vara annars? En av allsvenskans hetaste spelare kliver fram för leverans nummer 9 den här säsongen. Johnson tar sig förbi Anders Svensson och den där bollen tar på armen och då är det straff. Det är straffspark för Djurgården. Adam Lundqvist håller ute armen utanför kroppen. Bollen träffar armen och då är det straffspark. Merapti från 11 meter på Kevin Sture Ellegård. Den första straffen Elfsborg får emot sig den här säsongen. Merapti. Och Sture Ellegård tar den där. Sture Ellegård tar den där. Och Kerim Merapti bränner straffsparken för Djurgården. Oj, oj, oj. Allsvenska guldstriden 2015 med Merapti mot Sture Ellegård. Oj. Och den där blir ju jättefarlig. Claesson finner Zeneli på det där sättet. Prodell har det. Oh, vilken spänst han har! Och vilken snärt i nacken på Viktor Prodell som är jättenära. Det tyckte det inte så farligt och knoppar dit den där. Variant från Elliot Check till Berntsen. Och den där går mot bortre och där hade vi chansen. Kanonmöjlighet för Sam Johnson som dyker upp och bockar i bortre delen av straffområdet. Lätt rensat Gunnarsson, så kommer Prodell farande mot mittbackslåsen och han tar med sig den här bollen faktiskt. Då är det Bergström emot Viktor Prodell som får avslutet. Och har ni sett på Viktor Prodell? Det är helt otroligt vilken form han är i den pojken. Jösses! Han gör 2 mål nästan varje hemmamatch nu och nu vinner han mot Colley Bergström. Mittbackslåset i Djurgården som nästan inte tappar någonting. Viktor Prodell. Nej, det här är ju inte ens en målchans. Nej. Från början alltså. Som leder fram till det här. En rensboll. Och han tar duellen. Det är 2 mot 1.